Jaha, nu är vi i Haga. Överfarten, titta. Fortfarande massa vatten. Så att frågan om att jag cyklar här. Nej, hoppar över det. Så, min mountainbike. Så. Ja, testar vi att cykla med Osmo Pocket. Gråtrist, mulen dag, gråkallt, 0,9 plusgrader. Det är ingen motorcykelväder. Där. Nu cyklar jag ner mot Svartkärrets båtklubb. Så. Kallblåsigt, rått. Inget trevligt väder. Mera cykling, filmning. Inte en båt. Flaggan i alla fall är uppe. Där. Ja. Yeah.
fram lite försiktigt. Oj, oj, bryggan var hal. Här inte. Där borta har vi Hagabryggan. Så. Jaha, då är vi i sommarro. Fiskeentusiaster såg vi som skulle ut och fiska nu. Jaha. Men vattenståndet har sjunkit i alla fall. Det ser man. Ryggen är i alla fall ovanför vatten. Nej, jag bara cyklar en mil. Okay. Jag har inte varit ute sedan i oktober. Okay. Och cyklat. Jag bara cyklar på trainer. Ja, ja. Jag skulle testa den här kameran, tänkte jag. Aha. Då kan man vara ute. Ja, ja, det är sjukt. Så. Ja, det är ju inte direkt att man flyter igen. Man sitter still i en båt. Ja, ja, det är ju det. De så. Där kan nog få det lite småkyligt. Jaha, du åker inte själv ut? Nej, inte du är förståndig? Inte i den här. Nej. Och får de spön, ska du ha det? Ja. Eller ni? Nu är vi vid Bresse camping. Får vi se om det händer någonting här. Så.
en som väger där. Brygga som uppdragen. Eller ska i kanske. Nu cyklar vi ner mot Klubbholmen. Och här är lite gamla typer av kolonistugor som är kvar fortfarande. Ja, inte en människa här. Är det uppe ett gammalt klubbhus eller vad det är? Undvad. Här ska nog inte badas något. Ja. Partytält som får stå ute. Gammalt koloniområde. Inte mycket kvar de gamla kåkarna. Mycket som är ombyggt, tillbyggt. Permanent boende. Det här är mellan Klubbholmen och Bredsand. Mycket som är byggt här. Thank you.
Vad duktiga ni var då. Ett fint gammalt hus. Nu är de kringbyggda. Nu kör vi in i Bresseallén. Här var det ju översvämmat förut så man kunde knappt cykla här. Det var ju 3-4 decimeter. Nu är det sjunkit undan. Det syns fortfarande mycket vatten här. Utav översvämningarna. Bra mycket vatten vi har.